Voice to me presenterar Svenska dialekter. Om jag pratar skånska, det är klart jag gör. Jag är född och uppvuxen i Lomma. Hoppas du väljer min röst till ditt nästa projekt. Vi hörs. Gillar du den här rösten? Eller vill boka eller lyssna på någon av våra 1400 andra professionella inläsare? Är du välkommen till voicetome.com.